Förföljelsen av Israels folk, både kristna och judar, ökar än en gång runt om i världen. Den byter skepnad såsom från antisemitism till anti-Israel, men lägger alltid skulden på offren. Det kräver mod att stå med dem som förföljs, för det kan kosta mycket. Fienden är efter alla dem som håller fast i Guds ord. I Uppenbarelseboken beskrivs hur draken kommer efter kvinnan, alltså Israel. Och sedan, citat, i sitt raseri mot kvinnan gick draken bort för att strida mot hennes övriga barn, dem som lyder Guds bud och håller fast vid Jesu vittnesbörd. Vi behöver förstå att striden är i andevärlden, inte mot kött och blod. Så låt oss be och strida för våra syskon om Guds beskydd, men i synnerhet om frimodighet och styrka att hålla fast vid tron på Israels Gud. Även här i Norden blir det allt mer kostsamt att stå upp för Gud och hans ord. Låt oss styrka varandra i bön så att vi vågar bekänna Guds bud och vår frälsare och får mod att stå med våra syskon som blir attackerade. Gör dig redo att stå i det andliga hemvärnet. Vi ses i livesändning torsdagen den 26 januari klockan 18.30 till 21.30 på Himlen TV 7. Välkommen!